Amen, hej och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen Fixa med Per. Ja, ni ser ju inte, men jag har rullat in S80 och jag tänkte vi skulle fixa lite grann med den. Egentligen så ska jag bara byta vindrutetorkare. Men jag tänkte jag skulle samtidigt lägga på en sån här Aquapel, tror jag de heter. Den här köpte jag för jättelänge sedan. Jag köpte den nog när Gjörde Merby hade Black Friday för ett år sedan. Alltså, det är så jäkla jobbigt den här årstiden. Man kör i mörker, det är stort sett regnigt hela tiden och när torkarbladen börjar lämna spår efter sig så är det ju inte roligt. Så jag har helt enkelt beställt ett par torkarblad från B-Parts. Och anledningen till att jag har köpt dem från V-Parts är för att jag hoppas att det finns en chokladbit här i som jag ser alla andra får. Så nu hoppas jag att jag också har fått det. Annars så blir jag besviken. Och så i samband med det så lägger vi på ett skydd på rutan. Och så blir det nog bra. Jag tänkte att jag skulle göra en djuprengöring. Man tar någon form av IPA. Jag har den här Surface Prep från Articlean, eller pingen som jag fick utav han i någon tidigare film. Så att den tänkte jag använda mig utav för att göra rent rutan. Men nog pratat, nu öppnar vi upp lådan. Det här är spännande. Nu hoppas man ju verkligen på att det ligger en chokladbit där i. Eller också så har jag handlat alldeles för lite därifrån. Jag har nog bara handlat en gång från BP. Vi ska se vad vi har för något småsaker här i. Där har vi ett par Bosch torkarblad. Här har vi något annat litet paket. Och titta, där i fanns den. Ja, men det är det där vi ska ha. Det andra kan vi lägga tillbaka så länge. Den här chokladbiten, den ser god ut. Men nu packar vi upp lådan, höll jag på att säga. Det har vi precis gjort. Nu torkar vi av rutan på bilen. Det första vi ska göra är att sätta torkarbladen i serviceläge. Och det gör man ju helt enkelt genom att slå om bilen. Lyfta på vindrutespaken. Och så står de där. Enkelt som en plätt. Och det där är faktiskt väldigt praktiskt att göra nu när det börjar bli snö och is på rutorna på bilen. Och så fäller man upp dem naturligtvis. Så slipper man att de ska frysa fast i nedfällt läge. Och så fäller vi bara upp dem så här. Och sen så gör vi rent rutan, tänker jag. Alternativ kan ju bara plocka av dem här först. Men vi tar rutan först. Då ger vi väl rutan en behandling av Surface Prep. Lägger på det, torkar av det. Ser vad sketen han hade blivit. Då hade jag ändå så tvättat bilen igår och den har stått i garaget. Men man får inte bort skiten så himla lätt. Jag tar och kör en gång till. Ser liksom att det är kvar en hinna här. Ja, men där är jag rätt nöjd med den här sidan. Jag tycker man ser det tydligt. Jag ska se om jag kan filma det som ni ser. Eller ser ni det redan på den här bilden? Ja, men det gör man. Man ser det tydligt vars har varit och inte varit. Men med det sagt så kör jag över resten av rutan. Och jag ska inte tråka ut er med att ni ska titta på det, utan jag återkommer när det är färdigt. Jag känner ju bara att jag måste visa er hur min trasa blev. Nytvättad bil igår. Inte kört mer
än att jag har backat in den i garagen. Körde ut den i morse för att vända på den och köra upp den på liften. Ja, det trodde inte jag. Men nu är i alla fall rutan ren för att knäcka eller kläcka eller krascha eller aktivera aquapellen. Ja, men då har jag ju gjort rent alla rutorna. För jag tänker som så här, skulle den här räcka till mer än framrutan? Ja, men då lägger vi det på bakrutan och sidorutorna också. Jag tänker att jag kommer jobba diagonalt och sen upp och ner på båda sidorna. Ja, men det här blir spännande. Jag aktiverar den först. Ska klicka till. Och sen så jobbar vi lite så här. Fram och tillbaka. Jag vet inte om det framgår, men det ser verkligen ut som det ryker någonting utav det. Och sen så jobbar vi oss upp. Riktigt täcker hela rutan med det här. Och så tar vi andra sidan. Det gäller det att nå hela vägen över till. Så man täcker in alltihop. Då är den färdig. Nu lägger jag på det här på övriga rutor. Här får vi se hur långt det kan räcka. Den känns inte lika blöt som den var i början. Men det är faktiskt väldigt schysst att ha en bra avrinning på sidorutan också. Nej, han... Där skulle jag vilja säga att han är tom. Ja, den räckte till framruta och egentligen ett sidofönster. Det andra kändes det som den inte räckte till. Och jag tänker väl att bara för att få till det så kommer jag använda den här glackon som jag använde på tysken och köra över övriga rutor. Men det har ni ju satt i en annan film. Och jag vill ju egentligen testa aquapellen den här gången, så att vi är väl nöjda med det. Jag återkommer när jag är färdig med glackon. Och nu har det väl blivit dags att torka av det här också. Överflödet. Nu vet jag inte riktigt hur det är med aquapellen, men glackon, den tyckte jag ju om att få stå och häda sig ett tag efter appliceringen. Så att jag tänker bilen får väl stå här inne över natten. Så, nu kan man väl kunna börja titta ut igen. Det såg lite tjockt ut här ett tag. Vända på duken. Då kör vi andra sidan här. Så tar vi ytterligare en ren sida. Och så får vi till finishen. Riktigt bra. Då skulle man ju orka sig in i bilen och köra insidan också. Men kanske man kan få lite åk till. Där har vi det. Nu ska jag torka av de andra rutorna. Då går vi på torkarbladen också.
Bara trycka in den lilla knappen och dra den rakt upp. Så är de väck. Skvätter det ju där på. Aj, aj, aj. Det kanske var anledning till att göra det innan. Men det var inte så mycket. Ja, förresten. Ja, ni såg ju. Ännu mer skit fångar man upp trots rengjorda rutor och så. Svårt att bli av med skit på en bil. Nu tar vi fram de nya torkarbladen. Nu blev det här ju inga originalblad, utan det blev ju det de skickade till mig. Men Bosch ska väl vara bra skit. Där får den. Står det Bosch där istället för Volvo. Så. Kan ju för skojs skull, kan jag så. Vi kan för skojs skull jämföra dem lite grann och håller dem på rätt håll så ser de verkligen identiska ut. Och vad kostar de här? De kostar runt en 500 och de här kostar runt 800 tror jag. Något sånt i alla fall. Jag tror ju att de görs i samma fabrik och bara byter logga, men som sagt var, det är snyggt när det står Volvo på. Men Bosch, det är ju tysk fin kvalitet. På med de sista. Så ner med dem. Men de får väl hänga uppe tills det är dags att köra ut bilen så klenar det inte i sig på glasbehandlingen. Ja, men det där var väl det jag hade att bjuda på idag. Jag tyckte ändå så att det låg lite i tiden och höstsäkra ska man väl inte säga. Men förbereda bilen för höst och vinter och så man får en bra utsikt. Det är ju faktiskt mycket värt. Det blir mörkare ute, det blir fuktigare ute, det regnar mer och du möter bilar. Det är faktiskt rätt jobbigt när man blir lite äldre som jag, får sämre syn och köra i det här vädret. Det här kommer underlätta mycket för mig. Hoppas det går dig någonting. Om inte annat, ha det bra, så hörs vi snart i en ny video. Hej med er.